Ah, jag har varit inte Skander för fan. Jag sitter hög. Ja, men jag reppar direkt. Du är full jävligt snabbt. Där är en helikopter höger. Ah. Ja, jag reppar för fullt. Aj, döda mig! Fan, jag har blivit skjuten. Det är något så fullt i den. Vad fan hände där? Mistfan, jag har ingen aning. Jag kom in och fick en minigun typ. Bakom oss. Bakom som i var. Är Littlebörden uppe eller? Ja, Littlebörden där. Fuck him up, boys! Skjut, jag skjuter. Måste ta lite fart här. Nu jävlar visst, transporthelikopter-teamet. Det var åkt mig, kom i mörsan och fan. Skjuter bara ena gunner. Nu ser jag. Ah, excellent. Yeah. Kill assist. Ja, jag fick killen till och med. Jag röppar. Det är lite stil det. Ni kan hovra lite försiktigt där inne bara. Behöver du kapsen? Den lagar på. Alltså det smäller jättehögt. Fan är det som smäller. Det är folk här nedanför. Ser ni henne? Nej. Där rakt fram. Vänster. Där såg jag. Hör ni gunner, så vad händer? Polish scum. Whoop. Har någon redan sprängt den där jävla vad heter det? Damn. Här borde guldläge killar, hörni. Hur många som helst? Jag ser fan ingen. Nej, jag ser heller ingen. Höger! Ja, men, Vila! Shit, använd minimappen när ni skjuter så. Syns det ganska tydligt. Flygarna gör bakom er. Herregud. Oj, folk. Fuck it. Ja, jag fick en. Det är två stycken här. Åh, jag fick nice. Båda med granat. Jag forcerar upp trapporna här. Jag går till trappan. Ja, jag är engineer, ja. I am not good for that. Åh, jävlar. Kom 40 RPG'er på mig. Nej, nu blir det lite assault istället. Det funkar ju inte. Jag skjuter från andra sidan. Halle Tobbe! Det är folk här runt om den här trappan. Nej, jag har dödat honom. Fortsätt, jag håller på från andra sidan, jag blev dödad. Jag hade cover. Han stod ju visst där, Tolle! Stod han kvar där? Ja. Jag fick en kill nämligen. Måste han bli utressad eller något? Vem var det där? Jag vet inte hur jag resten någon. Det var jag. Panera, fuck! Skjuter på oss. Kom helikopter förut. De kommer i trapporna under där jag dog. Det var någon som var med mig. Sitter en snubbe i en av de där trähytterna vid flaggan. Ja, han ligger på taket bakom oss där, stilen. Nu hoppar ner. Åh, oh, fan, en wet lady också. Det var shotgun på mig då. Wow! Wet lady. Det där var ju spännande. Vad fan var det där? Helikopter eller? Ja. Jag hoppade ner för att överleva. Jag kan tyvärr inte resa dig. Det är lugnt. Nu kappar de igen dock. Det är en little bird som strafar här ovanför. Japp. Var uppe på kappen igen alltså? Men kan han dö eller? Seriöst? Jag rensade precis den jävla kappen. Åh. Hörrni, vi ska inte tracka ner på Wolfboy. Kolla var han ligger någonstans. Är ni vårt lag eller deras lag? Han ligger mitt emellan oss TSG. Vi behöver rekrytera Wolfboy. Vi måste rekrytera Wolfboy till vår TSG-klan. Needs to be TSG Wolfboy from hell. Ja, TSG. Ja, just det. Det är fan svårt att få komma med i TSG. Ja, det är jättesvårt. Jag fick en snabb rest bara, jag hade inte tid. Nej, lugnt.
L85-man är så jävla nice! Det är den som låter som tjocka när den skjuter ut. Nej. Nej, vad fan. Ja, det kom två bakifrån. Var du som räddade med det, Tolle? Ja. Very good job. De släpper folk överallt. Tror du kommer fler människor där när som helst? Nej, det är folk inne i det lilla huset. Yep. Jag fick killa sist på båda. Come on! Så jag hinner till Erik. Det står ah, det var precis i trappan liv. Där. De är två färs där. Hack trapphuset, Johan. Hack-silen. Hack, I'm hack. Ofta jag hackar. Skjuter dem. Vem tog dig i silen? Vad stod där? Tog honom. Ah, fan. Där smal det. Var ännu fler. Jag fick två stycken. Det är en kvar. Två kvar. Här kommer jag. Nej, fick du med han? Han är kvar. Det är en ryss. Oh, no. Han är typ odödlig. Russian immortals, we put their name to the test. Inte det Persian immortals? Nej, nej, det är Russian. Du har hört 300 fel. Det är mycket ryssar i antikens Grekland. Ah, de skjuter på den andra sidan. Sitter en snubbe och håller sig ett litet... Hon sköt dig. Bajsar ett litet hus. Han sitter ner till höger i den jävla fönster. Då går det på kappa. Nu kommer de på sidan, tror jag. På sidan? Upp från trappen. Ja, men var det en kvar i alla fall? De står kvar i det där trapphuset där vi dog förra gången. Ja, jag vet. Jag fick typ tre pers där, men sen dog en. Det var en jävla Amtrak. Ja, jag ser det också. Kommer det fönster på andra sidan? Ja. Ja, 1000 pers. Oh. Ja. Jävla RPG-studs-LVG döda mig. Ja, jag fick en RPG i ansiktet. Hacksilen. Säg dem 0-0. De har bajs mycket ping. 173 skor. Det kan vara lite bökigt att ta sig upp ibland. Vatten guppar och så här så flippar gubben typ när vägrar ställa sig upp. Ja, men skämtar du? Står snipers mellan... Ja. Sitter du på kappen? Ja, men jävla idiot. Jag älskar folk som tar taxi med helikoptrar. Rumpbög. Mycket bra användning av... Ska man göra i krig också. Det är fan sjukt. Hämtar ut en Black Hawk och sen så. Va fan. Det här var mycket folk som stod och tryckte. Vad döda den jävla på taket än. Åh. Oh. Vad blev jag skjuten ifrån? Tradade du? Oh, det var inte mycket liv. Nej, kommer ner ifrån. Ja. Va? Kommer ut folk från C-trappan. De är i trappan fortfarande. Fan. Ja, fan. Minus KD, vad är det här? Fan, är det någon sitter någonstans? Ser man så spottade jävla. Jävla Lotto. Ja, men jag... De dör ganska snabbt. Lotto! Är de fortfarande i det jävla trapphuset eller? Ser du ut på det då? Trapphuset bakom. Nu är det ensat allt. Jag simmar till det, är det värt det? Nej, det var en LAV. Fuck that. Piss. Nej, jag får ner annonserade den här trillare. There's your medkit. Pick it up.
Jävla piss, LAV. Skulle jag ha deras LAV då? Läge för tycker jag. Jag är lite engineer och... Ja, jag kan inte reparera det. Var är han någonstans? Jag ser han på kartan, men... Han är som står där. Oh! Där stod en LAV. Där stod det någonting. Kan du komma loss i den här? Nej. Ja, jag spränger den istället för det är vår LAV. Så har vi en till. Ja, nu kommer du loss på det. Om du hinner rappa där fort så har du en till. Nej, fuck it. Ta deras LAV i röven. Nej, jävlar vad de fort den här åt. Nice hack. Jävlar vad wet lady anklagar alla för hack. No! Hon tror han så jävla bra, eller? Ja. Yes, jag fick min modus som att stå på tak överallt. Momenten är så jävla mycket bättre nu än när man förut. Man glömmer ju bort det mellan gångerna. En helikopter är ledig. Okej. Okay. Och A är taget av dem. Oj, vad mycket folk det är på A. Där de är, det ser jävla tomt överallt nu. Ja. I mitten. Är det någon halva slag var det på. Jo. Oh, där är deras sniper när hon kommer upp här sen. Nej, jag kör andra hållet. Nej, där är han. Hörru, kan du rappa Tolle? Yes. Nej. Jo, jag rappar ju. Nej, det gör du inte. I promise. Jag har inga skott på. Jag är dead. Jag var med att jag fick fram cirkeln. Men jag överlevde explosionen på något så konstigt sätt. Nej, vi kan inte ha en ny. Det kan vi göra. Jag springer runt och kör Rambo med pickadörren här. Pickan? Jag har inga skott. Det var länge sedan jag blev en pistol, va? Åh, snipad! Motherfucker! Det var en C4-snubbe. Ja. Märkte det. Nästan död. Det här är jag. Och det är väl folk? Shit, vad tur folk har. Ska jag rappa, eller? Ja, gör det. Jag ska bara ställa mig safe här. Åh, jävla båt. Bra, men jag kan inte stå still här. Too much C4. Nära var det för sig. Fan, har du fått så där mycket score, Silen? Jag ska döda den här jäveln, Tolle. Jag vet inte vad jag har gjort. Jag har kappat ganska mycket. Här är en båt. Pang! Hoppar de ut, eller? Fick du dem? Jag fick en multikill, så... Ja. Det är en på våningen, bakom. Japp. Yep. En är två några kvar. Han sa ju på det. Kan man inte köra sönder den där? Okej. Okay. Det är inte ut som det. Den hade gummibåt. Nästan nu som vi hamnar på gummibåten. Där uppe han, jag vill döda honom. Tappa C om det är någon som är sugen. Jag ska åka runt med LAV här. Siege, va? Åh, siege, nej! Fuck! Jag ska få komma in. Vad är det för... Slash 3. Yep. Har de LAV? Ja, har de. Han kan vi döda. Pusha C nu. Jävlar, det är massa folk här.
Ah. Nere till höger. Nere till höger. Jag reppar. Jag reppar. Jag gör det. Ja men nej, jävla lottunge. Jag bara, nej jag skjuter en random RPG. Wow. Fick du dem? Ja, jag fick dem. Skit. Var det infattigt framför oss? Fan kom han ifrån? Ja. Fan kom han till det va? Var det inte en till? Nej. Jag tror ingen mer. Nej. Kul att man inte kan få en enda random rest. Det är fan helt magiskt. Tappa A. Alltså hur många skott ska man skjuta innan de dör? Har jag droppat vi... från Mumble eller är det bara ingen som lyssnar på vad jag säger? Jag tror inte skjuta någon som lyssnar på skjuter eller vi här. För tillfället är det ingen som lyssnar. Då åker ni ut och käpa det eller? Vad var det folk som sköt? Ja, det är på station här. Ja, där vet jag inte var den kommer från. Reppat håller. Ja, jävlar du. Då har jag halva hjulet. Alltså, den, enligt på min skärm så stod det att den hade halva livet kvar. Vad har du för liv egentligen? Vad jag har för liv? Ja. Men jag är halva typ odödlig. Och nu kommer den eller vi. Vill du hjälpa till eller? Så jag, gör det. Jag kan ligga så långt efter. Jävlar vad du har att skå silen. Ja. Mr. Cap, och jag spånar B. De håller på att ta skiten. Är du en bakom dig, Benny? Jaha. Nej, jag är så jävla snipers. Fitta! Min... Den här super antitankgrejen som man kan ta upp. Mm. Den åkte precis igenom Elevin. What? Ja. Fan, vi leder ju inte med några poäng. Vad håller vårt lag på med? Den klippade igenom, verkligen. Jag ligger sexa, så är väl allt om laget. Okej. Men vad fan? Åh, oh, var det en sniper där. 100 C4 på skiten och så blev jag snipad. Jag försökte göra värsta actionhoppet från A-taket med en LV, men den sjönk. Fattar ingenting. Här är en riktig jävla pilot alltså. Jävlar vad han flyger taktiskt, så in i helvete. Oh, måste ju bort till C och D. Kan man hälsa mig? Yes, jag fick jag rätt lady. Jag har inte medkit, tyvärr. Headshot. Jag han hoppar, är någonstans. Ja, han kom från andra hållet. Där är han. Helvete, han fick mig också. Gud, vad pinsamt. Är alla döda, eller? Ja. Jag spanar på dina. Ja, vi på det alla döda. Jag måste ju spåna och... Ah! Var fan kom han ifrån? Vi måste ta B. Jag sköt mig bakifrån, ska du med mig? Nej, han hade också uppe. Uppe? Alltså, bakom hörnet, ja. Det är skitsvårt. Ja, jag vet fan vart han är. Jag kan inte rösta det heller. Nej, ja, fly! Jag har bara. Jag kan inte deploya på det, ja. Nu kunde jag. Shit. Ah, trappan! Bakom oss! Tog en. Är det någon som var med det? Åh, fuck! Helvete! Nu är det coola killar som skriker på gatan också. Ska vi köra lite transport? Ja. Vi håller på att torska där. Ja, jag vet. Vi måste ta... Nu har vi inga caps. Vem är i helikoptern? Vi bara kolla vad våra tak, vårt lag gör där på taket. Det blir just bara bonus. Fan var det där? Vad fan var det där som sagt? De var där nere. Dra fram trappan vänster. Nej. Ja, ja. Ingen som skjuter! Ja, jo, jag har dödat två pers. Ja, det är a bit too late. Vadå du? Ja, han sköt ju ihjäl mig. Ja, men spåna på mig då så får du helikoptern igen.
Den är helt oskadd. Det är fortfarande folk kvar på A. Måste ju för fan kunna sköta någonting själv. Man tar A. Jävlar vad fulla folk är på gatan just nu. Det är han till vänster där. Ändå. Det är någon som sniper på mig. Rakt fram på D. Ja, ditt kör. Jag är med dig, Svensson. Nice. De var där inne. Nu står de och tryck. Vad borde du då? I Odenplan. Jag ser ut på Odengatan. Fy fan. Det är fint och läge mot det. Vad heter det? Sambons... Sambons pappa äger fastigheten. Det är det jag kommer sakna nu när vi ska flytta till större. Det är att titta på alla fulla jävlar som springer runt där. Fuck! Det kommer bli jättetråkigt. Att titta på det. Det är folk här rakt fram. Jättetråkigt för att alltså, det har varit så mycket happenings. Det var en gång det var en Djurgården mötte något så här tyskt fotbollslag. Och då hade polisen så här spärrat av vägen och allting och så var det låg det så här folk uppradade på väg Hodengatan och det var så jävla roligt. Vi stod här uppe och filmade och fotade och skrattade och hade jättekul. Vi kan ju vända det här nu faktiskt. Vad fan är alla fienderna nu? Det är massa folk på A någonstans, för vi kappar inte. Nej, jag vet. Ja, jag skyddade C. En till där. Ja, men fan, vi kan båda. AIK. Det är så kul att möta en AIK point blank. Man har så jävla mycket att säga till. Brutt som han är. Han är på andra sidan. Skämtar du? Jag fick inte direkt säga. Jag lyckades inte direkt säga alla någon. Fan. Det är lite kitt där nu. Jag spånar B då, vi har ingenting att spåna på. Nej, spåna på mig, spåna på mig! Vad är du? På B. Oh, fuck! Hopp! Det råkade bli en liten... Jag är ledsen. Jag fumlade till den på knappen. Jag tror min mus har börjat klicka. Är alla döda? Japp. Jävla kuk, jag fattar inte hur vi kunde torska det här. Kolla hur många det är. Det är så blått på det där taket alltså. Ja. Ändå har de snipers under sig som inte de kan döda. Aj. Fan, kom du ifrån? Ja, det är inte någon av oss som kör. Aj. Det var den sämsta fallskärmsturen jag någonsin har gjort. Jag dunkade in i tre byggnader typ. Min åsikt är att spelar man inte med någon så ska man... NGUT Ski Fags. Min åsikt är, kan man inte flyga ska man inte ta helikoptern i alla fall. Det är ju tidskrivet.